Vi har vært sindi unni at det er samfélagstjætje som er erfaring. Hva halda det så generelt om det føreska samfélagstjætje som det er i løtene? Ja? Jo, takk til deg. Ja, jeg må sige som er at jeg halda at det er kallet purgjørst. Altså, det er nesten ikke tjekk om nekka mål. Jeg sa jo i annan kort var det man tenker det var sosial at Eion Johansson har en fina kronikk om just annars spårningen. Han spyr hver er og etter så falskjen. Hver er jo alle disse akademikerne som har lært av lært om høyskolen og gjennom 6, 7, 8, 20 år for å komme der omgang tog vi nøkron inn i samfunnskjæsken for å lukke som har fått støy opp etter. Og jeg var ikke ordentlig for å ta vi ta så øyene ikke vi syne av hverandre. Man anskriver og leser bra om og rettelige vitalt øyne i samfunnskjæsken, men han får omgang noe svært. Det kommer nästan inte för att det blir svärre att stå med bildgelångt som vi kommer att skriva. Som oftast vill för andra kvart att efter tog som skriver. Han vill halaver och halaver sånt. Eller vill han i djupast och förakt bara takt och bort. Och jag var inte ordentligt för trobladet från att det kan vara arveren från de gamla politiska miljonen här och man bara kallade sina propaganda och det var ju allt vad pratas. Tack blev jag pratat att jag var av lösen och fyrsten du var pratat att jag var av någon och så vidare. Och det blev inte debatt och kvar kallade bara sörstum. Och det var inte näkrande i första dagbland eller fyrsten där som skriver i mötet om blocken som stod fyra om blöven. Jag var inte om han arveren framvid sig tror jag kunde. Så jag sa att vi omgående kom in och en av välja debatt och kjalt där allmän och public service stånande, Sjönvarp och Utvarp, här var jag kallade tidsen allt tjeck utursunda program och det är inte lika. Det var näggfrihär för 15 år, då gör han sig. Ja, jag har också att en stor bröjtig hände tar Sjönvarp kom. Jag minns tjecket som var i Blövenån och tar vi till en plattform här som ta politiska åraskifte för fram. Ta var det ångt och några åraskifte allmänt, ta var de fortsatt lag och lögmansröve och lycknande och i utvarpen om kvällde i 1800 och ta i annars utvarpsmannen som var Fernheim. Ta i sjönvarpen kom bröttest färdande av folk av de politiska värdelägarna. Värdelägarna var inte till utan de hade upplevande djöknen sjönvarpen. Jag vill säga att du kunde bara kommunikera politiskt och djöknen iverskrifterna och djöknen av händningar mynd av oss. Större iverskrifter var, ju mer missvisande ju värre än som man säger, ju större släkkraft har ju. Jag vill säga att han intellektuella dubten var omvänt proportional vid litspäle och att du nuttjar sjönvarpsmil. Och nu har det blivit knuffskåret. Vi fick ju hållast allt näga som är att fimmara. Politisk tjag, lögtingsmän slår på att ha ett åraskifte i den allmänna fjällmilen. Ändå var det luttla ting i sjönvarpen och här var tjag. Och det var ofta vid en och tyngda folk till steg. Och så var det en två, tre folk i lögtingsen. Eller vi har en avgivning som kunde lägga till ett ämne. Det tjag är fullkomliga borster. Nu släpper ingen politisk mening och djöknen utan hon ska brådast och djöknen prismerna till en professionell tyndafölj. Eller hon ska soldast och sylast såleis att här är ju unga tänd efter i hejsen att du är meningen som kommer ut. Och till sådär till dem till hon själv i kväll till att finna ett fralukt hosgård kvann live. Kvar brukar utvarla kring varfärja sådana 30 miljoner kronor till. Jo, att kan nöffla RAS 2 för 6 miljoner kronor. Och att det här uppleva politiker i Heilon vet är ju inte, journalisterna är ju allt. Och jag vet inte om det inte blir värre nu att han har att ta nödja tojner upprunden i sart och dojtje och du inte fart lust ena mening utan du har de mest märkvärdiga folkene och i sjönvarpen som exponenter för dessa nödja tojner. Tum ska nämna några vid 80 Gösta, Onge Sint, Gösta, och vi ska annars få rättat upp. Det är bara Onge Gjort, allöjka väl. Men tid täpa, tid täpa bara 6 miljoner att arbeta vid. Och kring vart vi vinner, tid täpa 3 miljoner att arbeta vid. Och tid täpa kväna värre att ta i kring vart färja. Tan allmänna monopolmilen, färsnapelen, bant ner i landskassan.
nere skattalommarna tja falche och täver enten, det kan ni se. Alltså vill Olsson, vill säger Olsson att public service rasen är fördomad? Hon är absolut fördomande, annars säger Obama alltid i världen finns det här undertök i färgen som han fick. Den public service rasen i färgen var inte annan än ett framhalt, en långt armer. Ja, CNN och ABC och vad allt äter är ivre. Här är 45% av journalisterna stämma för det mest vinsterhattla välövnen senast var det alltså Obama.